Hej och välkomna till årets upplaga av slöjdkalendern. Ni som följde mig förra året vet att varje dag så kom det något nytt som ni kunde göra eller testa på. I år så kommer jag göra ett litet annat upplägg. Varje dag så kommer det bli antingen något att fundera över, någonting att tänka på, någonting att göra eller kanske någonting att bara titta på. Jag hoppas att du ska ha lika mycket glädje utav det här som jag har haft när jag har gjort den. Och det som ni kommer få fundera över idag, det är den här lilla mackapären, den här lilla träbiten som är uppdelad egentligen i två delar och ihopsatt med laxstjärtsinkning. Fundera över hur ser den ut när man tar isär den och hur kan det komma sig att jag har fått ihop den trots att den ser ut som den gör. Och jag önskar dig lycka till och hoppas att du får glädje utav min slöjdkalender.